och varmt välkomna tillbaka till ännu en ny video. Idag så tänkte jag att vi skulle prata om olika personlighetstyper som finns på ens jobb. För man kan ju jobba med en hel del underbara människor, men sen finns det ju en del lite jobbigare människor också. Men det där vet ni ju... Men åh, den är ju full sopkorgen! Ja, men det vill bara byta den. Men åh, ska jag! Ja, just det. Jag orkar inte. Men oavsett vilket jobb man har så vill man ju gärna jobba med liksom väldigt sköna människor. Och det tror jag vi alla kan egentligen säga att vi vill. Men alla kan ju ha en dålig dag. Jag kan till exempel gå till jobbet och vara jättetrött och då blir man ju lite mindre social och sådär. Men vissa teman kan ju vara sådär lite återkommande och det kan ju bli jäkligt störande. Den första typen jag tänkte prata om, det är ju den slarviga. Ja, nej, men vad bra, då har gästerna gått här, så super om du bara fixar upp och städar upp här. Mm, visst. Perfekt. Åh, oh, tryggt. Ja, nej men nu är jag klar. Hur kan du tycka att det där är klart? Det är det slarvigaste jag sett. Och då är ändå jag själv ganska slarvig, men det där var jag vid gränsen. Jag liksom gillar inte när någonting blir lite sådär halvdant gjort. Det kan bli jobbigt. Nästa typ vi ska prata om, det är den som inte diskar efter sig. Och det här är verkligen så irriterande. Och då menar jag personer som alltid lämnar disk bara. Så liksom hela personalköket ser ut som en svinstia. Det är rent. Nej, men självklart, hon kunde inte plocka över det utan det ska jag göra. Ja, men jag plockar ur maskinen, jag har bara gjort det 8 gånger den här veckan. Nej, men jag får göra det. Nästa person tycker jag kan vara ganska jobbig att arbeta med oavsett om det är ett arbete eller om det är ett grupparbete. Och det är den här personen som alltid ska säga nej till allting, nej-sägaren. Nej, men jag tänkte om vi skulle ta och göra en film om naturen, för jag tänker att det är ju väldigt vackert. Men nej, alltså fan tråkigt. Jaha, okej. Men vi kanske kan göra någonting om djur då, för jag tänker det är ju väldigt populärt. Ja, men det är ju bra. Men nej, usch! Nej, men kärlek då? Nej. Matkulturer? Nej. Men alltså, kan du sluta vara så himla negativ? Nej, men då får du börja komma med egna förslag då. Men va? Nej, men alltså, det är bra det ni säger, men alltså... Och nästa person, det är den här underbara lyssnaren. Alltså den personen som verkligen ser att du kanske är ledsen eller att du behöver prata och bara finns där och som verkligen, verkligen lyssnar. Hur mår du idag då? Nej, men det är bra. Men jag ser ju att det är någonting. Nej, men alltså jag lovar, det är verkligen inget. Jo, jag ser på det att du är ledsen. Kan du inte berätta vad det är? Nej, men det är bara att det är massa skit med den här killen, du vet. Ja, det går åt helvete med han. Jobbigt. Ja, det är skitjobbigt. Ja, men det kan faktiskt vara helt underbart att faktiskt få prata med någon som verkligen sitter och lyssnar på ens problem. Det kan verkligen ge så otroligt mycket. Nästa person, den är väldigt intressant. Och jag tror fan att det finns en sån här person överallt. Och det är smitaren. Den som alltid smiter undan när man ska jobba. Ja, nej men då börjar jag dammsuga så kan du dammtorka här. Ja, ah, men jättebra. Jag ska bara så kommer jag sen. Okej, men jag sätter igång nu i alla fall. Nej men oj, han du gör klart allting nu. Ja, men du kom ju aldrig. Nej, men grejen var att jag behövde fixa en massa saker där borta och sådär. Så att det var det som tog tid. Ja, men som alltid lyckas smita iväg i helt rätt timing. Och den hinner komma tillbaka precis när det är klart. Helt otroligt. Men nästa person i alla fall, det är personen som kommer in med så här en positiv anda och verkligen kan rädda ens arbetsdag. Den personen som verkligen vet hur den ska peppa en. Men tänk dig att du kommer in och haft en skitdag innan du ska jobba och sen så träffar du den här härliga personen som bara gör att timmarna bara flyger förbi. Men tja, är det bra eller? Tja. Jag är så jävla otaggad på att jobba alltså. Ja, förstår det. Så är det ibland. Men alltså, vi kör det här passet nu. Det kommer gå asbra. Det kommer gå fort. Och sen efteråt så tycker jag att du ska köpa en riktigt nice godispåse. Fan, det har du rätt i. Göra. Ja, men då har du någonting att längta efter. Ja. Ja, men vi kör det. Ja, men grymt. Otroligt skönt. Men har ni några roliga karaktärer på era jobb? Det vore så himla kul att veta. Ni får jättegärna kommentera det här nedanför.
Så kanske det blir en del två, det hade ju varit askul. Men tack så jättemycket för att ni har varit här och ni är bäst som vanligt. Och kom tillbaka nästa söndag så ses vi igen och då ska det bli jättekul. Och just det gänget, innan ni går så får ni jättegärna kolla in Jojo Mackans kanal. För det är nämligen så att jag och Marcus har släppt en hästserie. Alltså vi har jobbat så länge med det här projektet. För det är många som har frågat sen, åh kommer någon kortfilm, kommer någon kortfilm. Men vi har gjort 3 avsnitt av en hästserie så det är det som har tagit upp våran tid nu. Men ni får jättegärna kolla in den om ni gillar hästar. Det är en rolig mockumentärserie, alltså att det är på låtsas. Så ni får jättegärna kolla in det. Ni kommer hitta länken i slutet av videon. Så ha det bäst, kära. Ja, men det är den där som hänger i mitten som är min liksom, syrsadel och din modell. Ja, du vet och så du kommer känna igen på scenen. Fästmänniskor alltså. Då kan vi inte ha en sal, då kan vi inte ha två, utan de ska ha hur många som helst.